Hej, jag heter Katarina Sveding och är barn- och utbildningschef i Salems kommun. I 3 år nu så har vi tillsammans med 5 andra huvudmän deltagit i ett forsknings- och utvecklingsprogram om datadriven skolförbättring. Och vi har lärt oss en massa saker som vi tänkte berätta om i ett spridningsseminarium den 1 juni. Så om du är nyfiken på att veta mer om vad datadriven skolförbättring är och hur man kan implementera det i sitt dagliga arbete och sitt systematiska kvalitetsarbete, då kan du söka på seminarium och datadriven skolförbättring så hittar du länkarna till anmälan. Vi ses där. Hej då!